Parrelationer är ju något av det finaste som finns, men också ack så besvärligt. Mm. Och nu har vi ju också en pandemi som påverkar hela vårt samhälle. Mm. Och just därför så tänkte vi bjuda in till en kurs som har som syfte att stärka kommunikationen paren emellan. Mm. I kursen så finns det möjlighet att prata med varandra. Men inte bara det, utan också lyssna till sin partner. Och vårt syfte är inte i första hand att lösa problem, utan att förmedla konkreta redskap och verktyg kring hur man kan prata och tillsammans hitta lösningar. Vi vill finnas här med både vår erfarenhet och med den kompetens och stöd för er. Så varmt välkomna och hoppas att vi ses. Välkomna.